Det är sommar i Småköping och Bamse och hans vänner ska mötas ner på torget för en picknick. Farmor har skickat med kanelbullar och sin alldeles egna husmust som har fyllt deras picknickkorg med. Vilken härlig dag för en picknick! Ja, och ännu bättre är att vi får umgås med våra närmaste vänner. Ja, det är alltid trevligt att hitta på saker tillsammans. Tror du att Lille Skutt kommer ihåg att ta med picknickfilten? Filten är med! Hej Lille Skutt, vad bra! Nu vet du om Skalman också är på väg. Skalman kommer snart, jag sprang i förväg. Har ni med er farmors kanelbullar? Ja, de ligger här i korgen. Åh, de ser jättegoda ut! Ja, och de doftar ljuvligt. Men har ni sett? Krösus Sork har satt upp lappar med någon sorts tävling. Får jag se? Det är en uppfinnartävling. Det låter spännande. Och nu kommer Skalman! Titta Skalman! En uppfinnartävling! Åh, Skalman! Det är ju perfekt för dig. Varför då? Du kommer ju vinna! Vad är det för mening med att vinna? Ja, då kan du ju visa alla vilken duktig uppfinnare du är. Jag behöver inte höra från andra att jag är en duktig uppfinnare. Det vet jag mycket väl. Men vi skulle kunna bygga något tillsammans. Bara för att det är roligt. Ja, vi har ju aldrig byggt en uppfinning ihop förut. Det låter jättekul. Vad säger du, Skalman? Att få göra det jag tycker om allra mest med dem som jag tycker om allra bäst låter som en utmärkt idé. Då går vi hem till dig, Skalman. Du har ju en så bra verkstad. Och där kan vi passa på att titta på alla dina andra uppfinningar. Kom igen nu! Jag har massor med idéer till vår uppfinning. Bamse och hans vänner börjar gå upp mot Skalmans hus. Ivriga får börja bygga på deras första gemensamma uppfinning. Men vad de inte vet är att Reinhard Räv också befunnit sig vid torget och har talats om vännernas spännande aktivitet. Jaså, Bamse och hans vänner ska bygga en uppfinning tillsammans. Och inte har de bjudit med mig. Jag kan minsann också bygga uppfinningar. Men inte lika bra som Skalman förstås. Nämen, vad är det här? Krösus utlyser en uppfinningstävling. 10 000 kronor till den bästa uppfinningen. 10 000 kronor! Tänk vad jag skulle kunna göra med alla de pengarna. Jag hade kunnat köpa hur mycket glass jag vill, en alldeles egen elskoter och jag vet, jag kan köpa en fin och dyrbar present till Mikkelina. Då skulle hon inte kunna motstå mig. Åh, hon kommer att falla pladask för mig. Och sen lever vi lyckliga i alla våra dagar. Men vänta lite nu. Först måste jag ju vinna den där dumma tävlingen. Och framför allt se till så att inte Bamse och hans vänner vinner med sin löjliga uppfinning. Men med Skalman i deras lag är det helt omöjligt för mig att vinna. Om inte... Ja visst, om jag tar deras uppfinning och lämnar in den som min egen kommer ju jag att vinna uppfinningstävlingen. Och då är vinstpengarna mina. Hemma hos Skalman är vännerna i full fart med att bygga på sin uppfinning. Bamse hjälper till med att bära tunga saker. Lille Skutt är snabb på att hämta verktygen. Brummelisa projektleder. Och Skalman, han gör de allra klurigaste bitarna. Det är bara några få delar som saknas. Sen är uppfinningen färdig. Nu behöver jag en skiftnyckel. Skiftnyckeln bör ligga i verktygslådan. Har ni sett vart verktygslådan är?
Vart då? Åh, oh, jag hämtar den! Varsågod, Skalman! Tack, lille skutt. Titta den här, Skalman! En ratt! Ska den också vara med? Det där är en del till en av mina flygande bilar. Åh! Oh, en flygande bil? Ja, om du tar körkort i min flygskola så kan du också flyga den, lille skutt. Det vet jag inte om jag vågar. Vågar ni åka den? Mm. Ja, om Bamse åker med, då kanske jag också vågar det. Det kan jag göra, lille skutt. Näst på tur behöver vi muttra till julen. Det behövs 8 stycken muttra till varje jul. 8 gånger 4 blir 32. Då hämtar jag 32 muttrar. Vad snabbt tänkt du är, lille skutt. Ja, vi kaniner är jättebra på att multiplicera oss. Det heter att räkna multiplikation, lille skutt. Ja, det var ju det jag sa. Nu behöver vi bara en säck med frön så ska allt vara klart. Ser ni någon sån någonstans? Den hämtar jag. Den är för tung. Jag kan inte lyfta den. Bamse, kan du hjälpa mig? Självklart, lille skutt. Men först måste jag äta lite. Jag behöver bara äta lite. Just precis. Tack, Bamse. Så där ja. Då var den klar. Dags att testa uppfinningen. Då trycker man bara på startknappen. Och sen är det bara att börja veva. Men först är det visst mellanmål. Åh, typisk Skalman. Jag kan också tänka mig att äta någonting. Vi har ju kvar picknicken från förut. Just det! Vi har ju farmors husmust och bullar! Åh, då vill jag också med! Vi kan komma tillbaka till uppfinningen senare. Den går ju ingenstans. För du har väl inte satt på några självgående ben, Skalman? Jo. Bamse, Skalman, Lille Skutt och Brummelisa går iväg för att äta mellanmål. Reinard Räv har följt efter dem till Skalmans hus och ser nu sin chans att stjäla uppfinningen. Där är den! Uppfinningen som kommer att göra mig rik! Jag är ett geni! Varför ska man hålla på och slösa energi och bygga en egen uppfinning när man kan stjäla Bamses? Och nu är den min. Då ska vi se vart man ska lämna in den för att vinna prispengarna. Vad stod det nu på lappen? Och det står något i en liten text längst ner här. Lämnas vid Krösus Sorgs kontor. Det ligger ju nere vid fabriken. Dit hittar jag. Men vänta, det står något mer. Ops, för att vinna tävlingen måste uppfinningen vara en sedeltrycksmaskin. Jaha, då får vi väl hoppas att de har uppfunnit en sån där pengarskaparmaskin då. Nu ska vi se. Aha, här startar man den. Då är det bara att börja veva. Ja, nu kommer sedlarna. Men, vad nu? Morötter? Nej, den skulle ju tillverka pengar. Bamse har förstört allting. Utan prispengarna så kommer ju ingen någonsin att tycka om mig.
Stackars mig. Det är så synd om mig. Reinhard. Nej. Hur mår du? Ja. Dåligt. Fullkomligt värdelöst. Precis som er dumma maskin. Är det du som har startat maskinen, Reinhard? Nej. Jag råkade komma åt knappen bara. Han skulle säkert stjäla våran uppfinning. Stämmer det? Skulle Reinhard stjäla uppfinningen? Men varför vill du stjäla vår uppfinning, Reinhard? Ja, jag blev ledsen när jag inte fick vara med och bygga på er uppfinning. Och när jag såg att man kunde vinna pengar så tänkte jag att jag kunde använda pengarna till att köpa en fin present till Mikkelina. Så att hon skulle börja tycka om mig. Man kan inte köpa uppskattning för pengar, Reinhard. Fast om jag skulle köpa en riktigt dyr present så skulle hon väl tycka om mig? Nej, Reinhard. Presenter är bara saker. Och ingen sak i världen kommer att ändra någons åsikt om dig. Men om man vill visa att man tycker om någon kan man göra det genom att vara extra snäll mot den personen. Och vill du verkligen ge bort någonting så behöver det inte kosta några pengar. Som vad då för något? Man kan måla en tavla. Eller plocka blommor. Eller ta alla hämtningar och lämningar på en vecka. Eller baka en kaka. Som en morotskaka. Nu har vi ju massor med morötter. Vi kan ju baka en nu. Åh, morotskaka låter gott. Ja, vi kan baka en tillsammans. Vill du vara med, Reinhard? Ja, jag vill jättegärna vara med och baka. Och förlåt för att jag försökte stjäla er uppfinning. Det är ingen fara, Reinhard. Tack för att du bad om ursäkt. Men nu sätter vi igång och bakar. Nu är den färdig. Det blir en stor bit till oss var. Hoppas att den är lika god som den ser ut. Vilken bra idé det var att baka en morotskaka. Ja, och vad roligt det var att baka tillsammans. Bra gjort med glasyren, Skalman. Tack, Bamse. Jag blev själv ganska nöjd. Reinhard, det blev en bit över. Du kanske vill ta med den till Mikkelina. Tack, Brummelisa. Mikkelina kanske inte kommer tycka om mig bättre, men hon kommer i alla fall bli väldigt glad. Och det är det viktigaste. Det är väldigt omtänksamt av dig, Reinhard. Skulle jag vara omtänksam? Ja, ja kanske det. Tack för att jag fick vara med och baka. Självklart. Det får vi göra fler gånger. Vännerna fortsatte att njuta av den goda morotskakan. Och tack vare den nya uppfinningen så hade de alltid morötter redo för att kunna baka fler kakor. Bamse och vännerna såg till så att de i fortsättningen kom ihåg att bjuda Reinhard när de bakar. För som vi alla vet blir allting mycket roligare om man gör det tillsammans. Ja, Bamse, starka landa Bamse upp igen med underordningen. Hej, ja, Bamse, snälla se på Bamse. Nu blir den som har en sådan vän. Hej då, vi ses snart igen. Hoppas att ni får en fortsatt härlig dag. Aj, du.